Kammaren övergår då till att debattera kulturutskottets betänkande nummer 2, det civila samhället. Ordet för anförande går först till Christer Nylander, Liberalerna. Varsågod. Fru talman, civilsamhällets roll syns kanske som allra bäst i kriser. I pandemin har föreningar och nätverk och människor som sluter sig samman tagit ett steg fram och hjälpt till. Och i krigets Ukraina och ser nu nätverk och människor på civil basis tillfälliga sammanslutningar med stöd för utsatta. De organiserar, de stöttar och de tröstar. Också i Sverige ser vi hur det civila samhället nu också visar sin styrka i dessa dagar. Man skapar grupper som ordnar hjälp, man organiserar demonstrationer, man hjälps åt med information, man tar ansvar för att förklara för barn och man förbereder mottagande av asylsökande för att det ska bli så bra som möjligt när så blir aktuellt. En viktig slutsats av detta är ju att civilsamhället är en central del av samhället. Det är ju där man bygger underifrån och staten är komplement. Och att det är viktigt både i lugna tider och i orostid, men kanske märks det allra mest i kris. En annan slutsats är ju att av det vi nu ser i civilsamhället är ju att det är svårstyrt och att det är bra att det är svårstyrt. I orostider så har den här flexibiliteten varit väldigt nyttig och de nätverk som växer fram är ju ibland sådana som är experter på att göra någonting, men ibland så är det också experter som gör någonting helt annat än det de är experter på. Den flexibiliteten som finns i civilsamhället är otroligt viktig för samhället, för att det ska fungera och för att man ska fungera också i kris. Samma sak såg vi 2015 när föreningar som hade helt andra saker som de egentligen hade på sina agendor växlade om och så till så att vi klarade den flyktingvågen som kom då. En viktig lärdom av detta, fru talman, är jag tror jag är att värna egenvärdet. Visst är det lockande att se den kraft som finns i civilsamhället och försöka använda den till det som man tycker är viktigt just nu. Oavsett om det är klimatomställning eller integration eller någonting annat så är det väldigt lockande att se att civilsamhället är starkt, vitt förgrenat och finns överallt och kan användas. Men om man inte värnar egenvärdet så kommer man till sist att förlora kraften i civilsamhället. Det instrumentella sättet som vi ibland har gentemot föreningslivet innebär att föreningslivet till sist riskerar förlorade egenvärdet och därmed också förlora den kraft som man skulle kunna använda det till. Vi måste se till så att vi värnar egenvärdet och välkomna, konstatera och välkomna att det skapas en mervärde som man kan använda till annat. Fru talman, jag är liberal och utgår därför från den enskilda individen. Ibland så tror man att det innebär att man bortser från det civila samhället. Liberalismens historia har mycket handlat om att identifiera hinder för individens frihet, att bekämpa hinder för individens frihet och se till så att människan, den enskilda människan får mer att säga till om i sitt liv. Det har ibland handlat om att begränsa statens makt, att se till så att vi har yttrandefrihet och ibland handlat om att öka näringsfriheten. Men det också handlar om att liksom fundera på vilka normer, sociala normer som finns i samhället som hindrar friheten för den enskilda individen. En del har dragit slutsatsen då att det innebär att liberaler skapar ett samhälle av ensamma människor. Att man bekämpar sociala normer och strukturer och på det sättet lämnar människan ensam. Jag tycker det är fel. Jag tror det är fel slutsats. Därför att också liberaler inser att människan är en social varelse som behöver sociala nätverk och som behöver höra till ett sammanhang. Därför är liberalismen inte ensamhetens ideologi, står inte för individens ensamhet utan för hennes frihet. Och den friheten innebär också att kunna välja bort dåliga gemenskaper, dåliga föreningar, dåliga sociala sammanhang. Och istället kunna, för att vara fast i dem eller vara ensam och mötas av ensamhet, så ska man kunna välja andra öppna gemenskaper. Och ur den synvinkeln, fru talman, så är civila samhället väldigt, väldigt viktigt för liberaler. Känslan av att kunna lämna ett sammanhang som är förtryckande, att inte tvingas vara kvar i detta, det behovet ska inte bara kunna mötas genom ensamhet utan också kunna välja ett annat sammanhang, och det är därför som liberaler värnar det civila samhället. För att pandemin har ändrat villkoren för civilsamhället, precis som för många andra delar av vårt samhälle. Det har varit svårt att träffas. Det har varit svårt att använda en del av de finansieringsmodeller som man brukar ha för sin verksamhet.
Man har tagit sig an helt nya uppgifter som man inte visste att man skulle göra. Och det är viktigt att vi nu noga följer upp hur civilsamhället mår efter pandemin. Och jag tror att vi behöver goda villkor en ganska lång tid framöver för återstart och återuppbyggnad. Många av de motioner som behandlas i det här betänkandet handlar om att stävja fusk och felaktighet, och det är otroligt viktigt. Därför att när vi ger statligt stöd till någonting så måste man också se till så att de pengarna används rätt. Därför är det viktigt att ha koll på pengarna, att ha koll på att felaktighet inte begås och att fusk inte finns. Det diskuteras också i några motioner vikten av demokrativillkor. Jag tror att det är viktigt, och Liberalerna vill ha ett sådant. Civilsamhället och föreningslivet som får pengar från staten ska naturligtvis inte använda de pengarna till att underminera demokratin. Men jag vill också säga att det är ganska svårt med demokrativillkor. Just därför att civilsamhället ska stå fritt. Och kan också konstatera när man blickar ut över världen att den kraften som finns i civilsamhället när det gäller demokrati kan användas åt båda hållen. Det kan verkligen stärka demokratin och stärka samtalet i samhället, men det kan också användas för att vrida samhället åt en icke-demokratisk väg. Den senaste åren har vi faktiskt sett en avdemokratiseringsvåg i delar av världen, och i denna våg så har civilsamhället ofta använts i det auktoritära syftet. Man har ofta börjat med att begränsa media, försöka styra media, och sen har man gått vidare, visar forskningen, till att försöka begränsa eller vrida civilsamhället i en viss riktning. Och ibland så använder man också civilsamhällets organisationer för att polarisera debatten i samhället, just därför att man då ska visa behovet av en stark ledare. Och det där visar vilken kraft civilsamhället har och hur det kan användas både i det goda och det onda. Och min slutsats av detta, fru talman, är att vi ska ha goda villkor för civilsamhället, och vi ska ha en mångfald av civilsamhällesföreningar och sammanslutningar och nätverk, och vi ska ha armlingsavstånd till dessa, de ska vara fria. Det är viktigt med fritt civilsamhälle, det är viktigt med goda villkor, och det är viktigt att styra på ett smart sätt, det vill säga upprätthålla armlingsavstånd. Med det, fru talman, så vill jag yrka bifall till reservation 2, men också framför ett varmt tack till det civilsamhälle vi har i Sverige och de stora viktiga insatser som de gör just nu. Tack. Tack för det. Då går ordet för anförande härnäst till Ann-Britt Åsebol, Moderaterna. Varsågod. Tack, fru talman. Ett starkt Sverige behöver såväl den offentliga verksamheten som näringslivet och frivilliga gemenskaper, till exempel föreningar, församlingar och inte minst familjer. Civilsamhället är av stor betydelse för sammanhållningen och demokratin. Just nu naturligtvis så känner vi att vi är nära civilsamhället i den här oroliga tiden som vi just nu genomlider. Men den bidrar också till goda normer, värderingar och att vi utvecklas mellan generationerna. Civilsamhällets organisationer kan också spela en konkret roll på olika samhällsområden, till exempel i arbetet för att bryta utanförskap och bidra till ett Sverige som håller ihop. Så, fru talman, det goda samhället skapar vi tillsammans. Moderaterna anser att en del av svaren på de utmaningar som vi ser i dagens samhälle finns i ett fördjupat och förbättrat samarbete mellan skola, sjukvård, socialtjänst, äldreomsorg, kultur och det civila samhället. Här finns stora möjligheter att använda sig av varandra och varandras kunskap och engagemang. Det kräver dock tydliga politiska signaler om att detta är ett prioriterat och viktigt arbete. Statens stöd till det civila samhället är viktigt och bör fortsätta. För att stödet ska uppfattas som legitimt måste dock systemet vara transparent. Kriterierna för att erhålla stöd ska vara tydliga, och det ska finnas en grundlig granskning och uppföljning
av hur stödet används. Skattepengar ska aldrig betalas ut till organisationer som inte delar det svenska samhällets grundläggande demokratiska värderingar. Fru talman, vi vill säkerställa att offentliga medel inte tilldelas verksamheter som riskerar att främja eller stödja radikalisering, hedersförtryck eller våldsbejakande extremism. Att stöd helt enkelt slösas bort på projekt som inte genomförs är inte heller acceptabelt. Och på det här området har tyvärr brister uppdagats. Moderaterna ser mycket allvarligt på detta. Och på sikt är det naturligtvis förödande för legitimiteten i statens stöd till civilsamhället, men också för den samhälleliga gemenskapen. Lagstiftning, regelverk och arbetssätt bör ses över i den mån det är nödvändigt för att säkerställa att stöd till civilsamhället används på ett ändamålsenligt sätt. Att civilsamhället har möjlighet att finansiera sina verksamheter genom andra inkomstkällor än statligt stöd är också viktigt för dess självständighet. Det kan till exempel ge en organisation större frihet att avgöra vilka insatser som ska prioriteras snarare än att prioriteringsordningen beslutas i förhållande till vilken typ av statligt stöd som finns tillgängligt. Fru talman! Alliansregeringen la i mars 2014 fram en proposition, Allas kunskap, allas bildning. Och den här propositionen innehöll en ny målformulering för den statliga folkbildningspolitiken som förtydligar statens ambitioner med politiken och att folkbildningens målgrupp är bredare än målgruppen för vuxenutbildningen. I propositionen presenterades också en ny modell för utvärdering av folkbildning och dess effekter. Alliansregeringen gav också Statskontoret i uppdrag att hålla samman utvärderingen med stöd av underlag från Institutet för arbetsmarknads- och utbildningspolitisk utvärdering och med Myndigheten för kulturanalys. I den slutrapporten som då kom gjorde Statskontoret bedömningen att folkhögskolor och studieförbund behöver utveckla flera områden för att verkligen bli en folkbildning i tiden. Folkbildningens gemensamma styrka är ju bland annat den speciella pedagogiken som låter människor ta del av kunskap på sina egna villkor och i en inkluderande gemenskap. En gemensam utmaning är hur folkbildningen ska nå utanför sina traditionella målgrupper. Fru talman! Det förefaller finnas starka bevis för att staten genom Folkbildningsrådet finansierar ett studieförbund med kopplingar till Muslimska brödraskapet. Och detta till trots att syftet med staten, det stod i förordningen om statsbidrag till folkbildningen, är att stödja verksamhet som bidrar till att stärka och utveckla demokratin. Moderaterna ser inga principiella skäl till att studieförbund inte vilar på en religiös grund. Tvärt emot så är många organisationer på religiös grund en viktig del av vårt civilsamhälle. Däremot kan och bör inte staten finansiera organisationer som utmanar det västerländska liberala demokratin. Och därför borde riksdagen uppmana regeringen att skärpa demokrativillkoren i förordningen om statsbidrag till folkbildningen så att bidrag inte kan delas ut till demokratiskt tveksamma studieförbund. Såväl bidragssystem som tillsyn av studieförbunden ska regelbundet utvärderas. Idag har Folkbildningsrådet ett myndighetsliknande uppdrag samtidigt som man är en ideell förening av de medlemmar som man delar ut bidrag till. Detta kan föranleda bristande tillsyn och felaktiga bidragsutbetalningar. Och även Statskontoret pekar på behovet av bättre styrning i deras rapport. Flertalet gånger har det framkommit att många studieförbund har blivit utsatta för bidragsfusk där samma deltagare förekommit i studiecirklar och i flera studieförbund samtidigt. Och om det här har vi talat tidigare i den här kammaren, bland annat hösten 2020 när det här uppdagades i verksamheterna på Järva. Men därför bör en skärpning av såväl bidragsstöd som tillsyn komma till
Och istället för Folkbildningsrådet borde detta samlas under ett gemensamt paraply med övriga civilsamhället och hanteras av en myndighet. På så sätt skulle staten troligtvis kunna få en bättre insyn och kontroll på såväl regelefterlevnad som användningen av bidragen. Så fru talman, folkbildningen behöver matcha sin verksamhet och utvecklingen i samhället. Och studieförbunden når ju många olika grupper, men handlar ofta om grupper som redan är organiserade. Och här är det en utmaning att man ser en interaktion och att man verkligen får de människor till utbildningarna som man skulle vilja önska. Men de senaste åren om statliga bidrag har också till trosamfunden och andra civilsamhällesorganisationer har tagit en stor plats. Det finns flera exempel på organisationer där man har fått kritik och även har fått statsbidrag återkallande. Bidrag till organisationer bildade på etnisk grund regleras i en särskild förordning. Och förordningen om statsbidrag till organisationer bildade på etnisk grund. Det anger bland annat som villkor för stödet att medlemmarna till övervägande del ska ha utländsk bakgrund, att medlemsantalet ska uppgå till minst 1000 personer, betalande personer, och att organisationen ska ha en demokratisk uppbyggnad. Och fru talman, givetvis ska det stå personer med liknande etnisk bakgrund fritt att med egna medel kunna bilda sina egna föreningar. Att staten stöttar sådana organisationer är dock en annan sak. Det statliga bidragen bör inriktas på verksamheter som tydligt främjar integration snarare än att samla människor enbart på grundval av att de delar en viss etnicitet. Därför bör bidragen till organisationer bildade på enbart etnisk grund avskaffas. Så fru talman, Moderaterna ställer sig bakom samtliga av oss avgivna reservationer, men för tids vinning yrkar vi endast på reservation nummer 7. Tack för det. Då går ordet för anförande härnäst till Jonas Andersson i Linghem, Sverigedemokraterna. Varsågod. Och alla kommer ihåg att det finns möjligheter att digitalt översända sitt anförande om det är skrivet direkt till protokollkansliet. Underlätta för alla. Varsågod. Fru talman, jag vill inleda mitt anförande med att yrka bifall till reservation 9 från Sverigedemokraterna, även om jag givetvis står bakom alla våra reservationer i betänkandet. Vi har en viktig debatt här idag om det civila samhället i Sverige. Och ja, det gäller ju debatt om partiernas förslag för hur vi ska kunna värna och skapa goda villkor för civilsamhället. Och då gör vi förstås olika prioriteringar. Coronapandemin har under cirka 2 år haft en enorm påverkan på det civila samhället i Sverige. Och pandemin har verkligen med kraft satt agendan på det här området. Och precis när pandemin började fasas ut något från debatten så har ju Europa och världen fått se en ny katastrof, om en av ett helt annat slag. Och i förhållande till omvärldssituationen och det horribla krig som utspelar sig i Ukraina i en annan del av Europa, inte långt härifrån, så känns ju dock mycket annat som litet och obetydligt av det vi debatterar. Och därför vill jag självklart säga några ord om Ukraina idag med fokus på civilsamhällets roll under det pågående kriget. Att det civila samhället i Sverige har aktiverats till stöd för människor i Ukraina är ju tydligt. Och jag tror inte att det har undgått någon att så är fallet. Och jag tänker då inte bara på formella organisationer med organisationsnummer och allt som hör till, utan också om spontana sammanslutningar människor emellan som har uppstått nu mitt under krisen. Från utpräglade hjälporganisationer till stödgrupper i sociala medier. Och det svenska civilsamhället har slutit upp till stöd för Ukrainas folk på många olika sätt. Och det handlar ju om att skicka pengar, mat, kläder och mycket annat. Det civila samhället är en stark egen kraft att räkna med i Sverige. Och i allvaret i det som pågår nu, det påminner ju oss också om hur viktigt det är för politiken att föra en klok civilsamhällespolitik som ytterligare kan bidra till att konstruktiva krafter i civilsamhället kan frodas.
Fru talman, på plats i Ukraina är civilsamhället också helt avgörande. När människor samlas i föreningar så är det ju inte ovanligt att de gör det för nöjen och för fritidsintressen. Men civilsamhället kan faktiskt också bokstavligen talat vara skillnaden mellan liv och död. Och det visar ju människor i Ukraina nu. Civilsamhällesaktörer samlar in donationer för att finansiera försvarsmateriell till militären i Ukraina. Man sluter sig samman i grupper för att hjälpa varandra med transport till säkra platser i eller ut ur landet. Man sluter sig samman och lär varandra till exempel saker som hur man skiljer ryska stridsvagnar från ukrainska. Eller hur man tillverkar vapen för att försvara sig. Och det är ju inte lätt att ta in att det ser ut på det här sättet. Men det är verkligheten. Och ja, sedan en knapp vecka tillbaka. Civilsamhället är en avgörande del av motståndet i Ukraina för de som är kvar i landet och kämpar för sin framtid och för att kunna överleva. Och låt oss hoppas och göra vad vi kan för att så fort som möjligt få ett slut på den här förstörelsen och dödandet. Jag skulle kunna tala länge om det som händer i Ukraina, för det är ju på allas läppar på olika sätt av väldigt naturliga skäl. Men jag ska också konkret mer beröra det som betänkandet här idag handlar om. Fru talman, Sverigedemokraterna har flera reservationer i betänkandet. Och en viktig sådan är den jag yrkade på här inledningsvis. Och det rör ju då statsbidraget till organisationer bildade på etnisk grund. Ett bidrag som delas ut av Myndigheten för ungdoms- och civilsamhällesfrågor, MUCF. Sverigedemokraterna har i många år då som enda parti velat avveckla det här förlegade bidraget. Då, även om flera partier har börjat vakna upp något i frågan. Vi hörde till exempel Moderaterna här innan tala om just samma sak. Och ett krav för att en organisation ska kunna söka det här statsbidraget är ju alltså att man ska ha en övervägande andel medlemmar med utländsk bakgrund. Och det handlar om ett bidrag som på sätt och vis kräver då att människor segregerar sig från majoritetssamhället. Inte minst är det olämpligt detta bidrag för att det riskerar att göda och förstärka problemet med parallellsamhällen i Sverige. Och det är som vi, ja, som de flesta av oss vet, ett enormt problem. Den politiska linjen som vi bör hålla är istället att lägga fokus och resurser på att människor ska anpassa sig och komma in i Sverige och bli en del av Sverige, av majoritetssamhället, snarare än då att segregera sig etniskt. Det aktuella statsbidraget, det har dessutom återkommande visat sig gå till olämpliga ändamål, såsom extremism och annat destruktivt. Och så sent som för någon månad sedan bara så rapporterades det om att en organisation som nekade statsbidraget till organisationer bildade på etnisk grund av MUCF var Azerbajdzjanska riksförbundet. Detta på grund av kopplingar till den turkiska extremistorganisationen Grå vargarna. Fru talman, en annan viktig fråga gällande det civila samhället, det är frågan om demokrativillkor. Något som Sverigedemokraterna har flera förslag gällande i det här betänkandet. Och enligt uppgift ska ju då en proposition på området komma på riksdagens bord innan sommaren. För att först efter sommaren behandlas av kammaren. Den tidigare rödgröna, numera röda regeringen, har verkligen lyckats att dra frågan om demokrativillkor i långbänk tyvärr. Trots att det brinner i knutarna. Sverigedemokraterna vill ju också gå tuffare fram, ska jag säga, än vad regeringen vill göra när man ser till ja, vad man har initierat genom olika utredningar. Det är ju så tyvärr i Sverige att islamister och andra former av extremister, de flyttar fram sina positioner med hjälp av våra skattemiljoner. Och det finns det otaliga exempel på, varav fallet med studieförbundet Ibn Rushd är ett sådant. Allt fler kommuner sätter ju dock ner foten mot det här. Så sent som i slutet av januari så fattade Linköpings kommunfullmäktige beslut om att frysa bidraget till Ibn Rushd efter en motion från Sverigedemokraterna och bland annat undertecknad. Men från statligt håll, från regeringen, så ligger vi tyvärr efter. Fru talman, Sverigedemokraterna har detta riksmöte också i en kommittémotion lagt fram ett antal förslag för att skapa bättre villkor för civilsamhället när det gäller regelverket för skattereduktion för gåvor, det så kallade gåvoskatteavdraget. Och dessa förslag de behandlas ju av skatteutskottet, men det är ändå frågor som i allra högsta grad rör civilsamhället, varför jag vill framhålla detta här idag. Och i den nämnda motionen så föreslår Sverigedemokraterna bland annat att det ska utredas att höja beloppsgränsen inom regelverket för gåvoskatteavdraget och att det ska utredas att möjligheten att fler typer av allmännyttiga ändamål ska kunna omfattas av regelverket. I Sverige finns det många civilsamhälleliga aktörer som mottar offentligfinansierat stöd. Via staten, via kommuner, regioner.
Samtidigt har ju olika typer av ekonomiskt stöd, såsom gåvor från enskilda, en stor betydelse för aktörer i det svenska civilsamhället. Att utveckla gåvoskatteavdraget, det kan göra att det svenska civilsamhället kan stå starkare och bli mer oberoende. Och därför är det en mycket angelägen uppgift enligt Sverigedemokraterna och mig. Tack för ordet. Tack så mycket för det. Och då går ordet till anförande för Katarina Deremar, Centerpartiet, för anförande. Varsågod. Tack, fru talman. Jag vill börja med att yrka bifall till reservation 10, Centerpartiets reservation 10. Fru talman, vi är i en situation där frågor som vi normalt tycker är av stor vikt att vi diskuterar och debatterar, men som nu för bara en vecka tillbaka nästan känns oväsentliga. Vi har snabbt fått ett annat perspektiv över vad som är viktigt och vad som betyder någonting nu när vi ser ett brutalt och obegripligt krig i vår närhet. Men att diskutera civilsamhället känns ju ändå meningsfullt. Att ha ett starkt civilsamhälle när det är kris av något slag visar sig alltid spela stor roll. Och jag är övertygad om att vi kommer att få se det nu igen. Vi har redan sett hur civila frivilliga har börjat organisera sig för insamlande av kläder och förnödenheter som kan tänkas behövas både på plats i Ukraina och för de som kommer till oss på flykt från kriget. Att vi har ett väl fungerande civilsamhälle och möjlighet att kunna engagera sig i ett levande civilsamhälle är viktigt för såväl enskilda som kan få bidra med tid och kunskap och sina förutsättningar, och även att planera och organisera det man brinner för är ju viktigt såväl för den enskilde som för de som får ta del av verksamheten som anordnas. Att känna tillhörighet och göra något som är meningsfullt för sin hembygd eller sina medmänniskor är stärkande, lärorikt, och jag hoppas också, fru talman, att det är riktigt roligt. Engagemang i föreningsliv och samhällets organisationer, civilsamhällets organisationer, bidrar ju också till gemenskap, och föreningarna är väldigt betydelsefulla för vårt samhälle i stort, för här lär vi oss just demokrati. Men coronapandemin har ju inte gått föreningslivet obemärkt förbi. Föreningar har tappat många medlemmar när man inte kunnat bjuda in till sina ordinarie verksamheter. Därför behöver vi ju följa upp det här och göra en översyn kring de effekter som pandemin har gett och på vilka villkor som krävs för att säkra upp ett starkt civilsamhälle även framöver. Centerpartiet ser att civilsamhället behöver bättre förutsättningar för sin verksamhet och samhällsengagemang. Vi tycker att man bör utreda hur avdragsrätten för gåvor till ideella organisationer kan breddas. Något som kan vara mer angeläget i dessa kristider för att öka möjligheterna för civilsamhället att klara sig igenom. Nu när vi då håller på att hämta upp oss ifrån pandemin är hur det, och det ska vara starkt även framöver. Och när en idéburen organisation vill samarbeta med det offentliga och göra samhällsinsatser så uppstår ibland svårigheter som beror på att det inte finns tydliga modeller att använda helt enkelt. Och därför så vill vi ifrån Centerpartiets sida se att man utvecklar modeller i ett sådant partnerskap mellan idéburna organisationer och det offentliga. Vi ska underlätta för samhällets aktörer där vi kan. Och sammantaget så leder detta oss i Centerpartiet fram till att det är dags för en föreningsrättsutredning. En utredning med syfte att tydliggöra och stärka civilsamhällets särart
skapa rimliga regelverk för verksamheterna. Bara en sån sak som att öppna ett bankkonto i en liten förening är längre inte enkelt. Är det så att man på något sätt tar betalt med kontanter så blir det ännu svårare. Då gäller det att man har någon god kontakt med någon liten handlare i närheten som kan hjälpa en att lösa de där problemen. Ytterligare en fråga som bör utredas är hur vi kan införa en möjlighet för ideella föreningar att jämna ut inkomster över verksamhetsår, beskattningsår, på ett liknande sätt som upphovsmannakontot medger. Det kan underlätta för ideella föreningar som har ojämna inkomster beroende på att man vissa år har högre inkomster av exempelvis speciella arrangemang eller från något lotteri eller vad det nu kan vara. Det skulle skapa större trygghet för föreningar som kan få det bättre. Bättre möjligheter att fortsätta bedriva sin verksamhet även under tillfälliga lägre inkomster med de åren. Och hade det varit på plats innan pandemin inträdde så hade fler föreningar och ideella organisationer klarat sig bättre än vad de gör idag. Fru talman, civilsamhället och föreningslivets arbete spelar en mycket viktig roll för en positiv samhällsutveckling i stort. Inte minst på landsbygden och mindre orter där civilsamhället genom föreningar och samfund tar ett stort ansvar för bygdens utveckling. Det är allt ifrån gemensamma vattenföreningar, vägföreningar, mackar och inte minst utbyggnaden av fiber. Om fler får upp ögonen för att engagera sig i föreningslivet så kan vi fortsätta att utveckla vårt samhälle i en positiv riktning. Motverka segregation för att istället bygga broar. Så fru talman, till sist. De som ideellt bidrar eller ställer upp och bidrar till samhället ska ha goda förutsättningar att göra det. Ett fritt och starkt civilsamhälle bygger en stark demokrati. Civilsamhället är också en grund för ett starkt civilförsvar och totalförsvar, vilket vi i dessa dagar har blivit väl medvetna om. Och som vi blev påminda om på vår forskningsförmiddag förra veckan, demokratier anfaller inte varandra. Tack. Tack så mycket för det, och då går ordet till Roland Utbult, Kristdemokraterna, framförande. Varsågod. Tack fru talman. Vi debatterar civilsamhället och jag ställer mig bakom Kristdemokraternas reservation nummer 1. Den 24 februari i år så inledde Ryssland en storskalig invasion av Ukraina. Och vi ser hur ett folk är på flykt, hur demokratin utmanas hos ett folk som under 8 år levt under det ryska hotet. Och det vi vill se nu är humanitär hjälp når fram och att det internationella civilsamhället kan göra livsavgörande insatser. Och att livsviktig infrastruktur skyddas från väpnat våld. Tyvärr ser verkligheten dyster ut i nuläget. Det civila samhället i Ukraina har spelat en viktig roll i samhällsutvecklingen och reformarbetet. Där det finns ett stort antal oberoende människorättsorganisationer. Och tills nu har det ukrainska civilsamhället tillåtits verka fritt. Det finns inslag av korruption, delvis ärvt från rötterna i kommunismen. Men civilsamhället är en viktig grundbult i samhällsbygget. Fru talman, civilsamhällets gemenskaper spelar också en oerhört stor roll också i vårt samhälle. Vi vet att 53% av svenskarna, alltså varannan svensk, utför någon form av ideellt arbete. I genomsnitt 15 timmar i månaden under pandemin har volontärarbete betytt och betyder skillnaden för att skapa ett varmare och mer solidariskt samhälle.
Jag brukar säga att de volontära insatserna gör livet uthärdligt för oss andra. Den ideella insatsen från den som inte kräver något tillbaka utan bara ger av sig själv är beundransvärd. Och de är många. De här personerna tror jag hittat en hemlighet, en nyckel i livet. Att det är helt klart saligare att ge än att få. Och för oss kristdemokrater är civilsamhället en av samhällets grundbultar. Det bidrar med engagemang, tillit, demokrati, en meningsfull fritid för barn och unga och inte minst en utsträckt hand för samhällets mest utsatta. Innan jag kom till riksdagen 2010 så arbetade jag 10 år i Göteborgs räddningsmission, en del av det civila samhället i Göteborg. Ett arbete med hemlösa personer och personer med psykiatrisk problematik. Ett arbete som utgick från uttrycket att mötas i ögonhöjd. Att inte tala om den lilla människan eller använda uttrycket stackare utan möta med respekt. Jag minns en kvinna som kom utifrån gatan. Hon sa att alla tittade bort när hon kom och hon upplevde att hon var ingenting. Hon sa jag är ingenting. Så kom hon till räddningsmissionens volontärer och hon fick ett boende på en gård utanför Göteborg. Och hon fick flytta in i friggeboden. Lite speciellt kan man säga. Och jag var och hälsade på henne där och det var mellan 35 och 40 grader varmt. Det var fruktansvärt varmt tyckte jag. Jag sa, hur kan du leva i den här värmen? Och hon svarade, jag älskar värme. Det var i räddningsmissionen som jag såg vilken förvandling som kunde inträffa i en sargad människas liv. När en volontär kom till undsättning och stöd, och de här volontärerna är mina hjältar, liksom fältarbetarna. Och där så såddes också ett frö hos mig att engagera mig politiskt. Jag tänkte, om det går att förändra människors situation så, som man gör här, då måste det gå att förändra det här samhället till det bättre. Kan tyckas naivt, men jag gick på den tron och här är jag nu, sprungen ur civilsamhällets värdegrund. Fru talman, Kristdemokraterna är en politisk rörelse som agerar starkt för civilsamhället. Och vi vill ge bra förutsättningar för civilsamhället att arbeta. Vi vill se genomlysning av olika förslag från regeringen så att de fungerar för civilsamhället. Det här hör till en utredning som heter Palett för ett starkt civilsamhälle. Vi vill säkra att stöd för ökade kostnader för vård och omsorg på grund av covid-19 också når fram till idéburna vårdgivare. Och vi har också föreslagit ett höjt tak i gåvoskatteavdraget, något som vi glädjande fick igenom i den gemensamma budgeten för 2022. Vi föreslår nu att en utredning tillsätts som ska titta på hur gåvor till fler typer av organisationer kan berättiga till avdrag. När givandet till hjälpverksamhet bland behövande går ner kan det offentliga bidra med en injektion som kan öka givandet. Och när alliansregeringen på Kristdemokraternas initiativ införde möjlighet till skattereduktion för gåvor till ideell verksamhet med social inriktning eller som främjar forskning så ökade det totala givandet till landets 90 kontoorganisationer från 5,2 till 5,8 miljarder. Enligt frivilligorganisationernas insamlingsråd. Under samma period ökade den genomsnittliga månadsgåvan från 131 kronor per månad till 170 kronor. Siffrorna visade på en tydlig trend där fler människor valde att ge pengar till välgörande ändamål.
Jämfört med det system för gåvor och skatteavdrag som fanns under åren 2012-2015 så gjordes en förbättring. Organisationerna som ansöker om att bli gåvomottagare behöver nu inte längre betala ansöknings- eller årsavgifter. Och det var tidigare ett hinder för att ansöka om att bli godkänd mottagare av gåvor, framförallt för många mindre organisationer. Fru talman, civilsamhället är en av samhällets grundbultar. Hjälporganisationer, föreningar, kyrkor, trossamfund, idrottsklubbar och sociala företag är viktiga delar av vårt samhälle som lägger grunden för demokrati, medmänsklighet och ett fungerande samhälle. Låt mig avsluta med några välkända ord av Stig Dagerman. Jorden kan du inte göra om, stilla din häftiga själ. Endast en sak kan du göra, en annan människa väl. Men detta är redan så mycket att själva stjärnorna ler. En hungrande människa mindre betyder en broder mer. Tack, fru talman. Tack så mycket för det. Då går ordet till Azad Rojan Gustafsson, Socialdemokraterna, framförande. Varsågod. Fru talman, vi firar 100 år av demokrati i Sverige. Och jag vill passa på att använda detta tillfälle då vi debatterar politik för civilsamhället att hylla folkrörelserna som drev på demokratins genombrott i Sverige. Att hylla demokratin och demokratins grundbultar känns extra viktigt dessa dagar. Faktum är, fru talman, att när vi står här i kammaren och debatterar civilsamhället så är det lätt att glömma att vår närvaro här, män och kvinnor i alla åldrar med olika bakgrund och erfarenheter, är mycket tack vare just den kamp som folkrörelserna förde långt innan oss. Flera av riksdagens partier, däribland mitt eget, är direkt sprungna ur de folkrörelser som bildades under den senare delen av 1800-talet. Innan hade uppfattningen varit att människor skulle underkasta sig i en samhällsordning som delade in samhället i fyra stånd med tydligt åtskilda uppgifter, privilegier och rättigheter. Den som upplevde orättvisor och gjorde uppror ansågs vara en brottsling som utmanade Gud och konungens makt. Men detta kom att ändras när människor fann styrkan i att organisera sig och tillsammans började kämpa för samma mål. Nykterhetsrörelsen, fackföreningar, frikyrkosamfund, kvinnorörelsen, bildningsförbunden. Ja, här fanns idéerna. Och här fanns övertygelsen om ett bättre och mer rättvist samhälle. Under den första hälften av 1900-talet fick folkrörelserna sin storhetstid. Och under åren 1918-1921 fick demokratin sin stora genombrott. Nu kom de stora samhällsförändringarna. Och det som från början var idéer om ett mer jämlikt välfärdssamhälle blev verkliga politiska beslut och allmän och lika rösträtt infördes. Fru talman, idag 100 år senare är kampen för demokratin annorlunda. Idag handlar det om att värna och utveckla det vi redan har. Här är folkrörelserna och civilsamhällets roll fortfarande avgörande. För civilsamhället är både en demokratiskola och röstbärare. Oavsett om det är intresset för politik, för fågelskådning eller för science fiction som gör att människor väljer att gå med i föreningar och organisationer, så är de alla med och bidrar till att stärka demokratin. Det sker liksom av sig självt när vi kommer samman, när våra idéer och tankar prövas mot andras och när vi fattar gemensamma beslut. Men tyvärr kan även civilsamhället, demokratins kärna, användas för odemokratiska syften.
Och det var mot bakgrund av detta som regeringen 2018 tillsatte en utredning om demokrativillkoren för att säkerställa att allmänna medel går till verksamheter som är förenliga med samhällets grundläggande värderingar, så som de formuleras i regeringsformen och i de internationella konventionerna om mänskliga rättigheter. Statsbidrag till det civila samhället möjliggör för organisationer och trossamfund att verka och göra viktiga insatser i samhället. Men skattepengar ska inte gå till organisationer som inte respekterar demokrati. Det är avgörande att göra det svårare för dem som vill utnyttja systemet. Därför är det viktigt att vi nu har ett slutbetänkande och inom kort också en proposition med förslag för ett tydligt, rättssäkert och enhetligt demokrativillkor vid stöd till trossamfund och civilsamhället. Fru talman, ett starkt civilsamhälle måste byggas varje dag. För att det svenska civilsamhället även fortsatt ska vara starkt och utvecklas är goda och långsiktiga förutsättningar av stor vikt. Styrkan och kraften i civilsamhället gagnar vårt samhälle varje dag. Och dess styrka får ett större mervärde när vi står inför svåra prövningar. Vi har ännu inte lämnat pandemin och coronakrisen innan vi står inför en ny kris. När jag står här idag och utan hinder hyllar vår demokrati pågår det ett fullskaligt krig i vår närhet. I Ukraina pågår ett krig om demokrati, om ett lands och ett folks rätt till självbestämmande. Ukrainas kamp är vår kamp, en kamp om demokrati. Fru talman, vi här i riksdagen, vi bygger inte demokratin. Vi upprätthåller den genom lagar, genom att säkra vår rättsstat och genom att se till så att våra institutioner fungerar. Demokratin byggs dagligen utanför denna byggnad. Den byggs i bland annat våra föreningar och organisationer, på våra idrottsplatser, i våra skolor och i våra bildningsförbund. När vi de senaste dagarna så starkt har blivit påminna om hur kampen om demokratin måste tas varje dag är det också en påminnelse om vikten av att värna om demokratins grundbultar. För ett starkt militärt försvar, starka institutioner, ja, det är avgörande vid tider av kris och kanske krig. Men ett starkt civilsamhälle är avgörande när vi behöver ställa om, när vi behöver komma samman och söka nya lösningar. Och vi har redan här idag hört också flera exempel på hur civilsamhället redan nu har börjat ställa om. Vi har därför en skyldighet att värna alla de ben som civilsamhället står på, som en demokratiskola, som en röstbärare och som en plats för människors engagemang och intressen. Fru talman, med dessa ord så vill jag avslutningsvis yrka bifall till utskottet och avslag på samtliga reservationer. Tack. Tack så mycket för det. Och på Azad Rojan Gustafssons anförande har Ann-Britt Åsebol, Moderaterna, begärt replik. Varsågod. Jag har ett glas där. Tack fru talman och tack Azad Rojan Gustafsson för det här inlägget. Jag kan ju notera att på väldigt många sätt så har vi en gemensam syn på att civilsamhället är en viktig institution och att vi har en bra interaktion mellan civilsamhälle och det statliga. Jag reagerar kanske lite grann på lite historiebeskrivning, så är vi ju många som har hjälpt till att få fram demokratin i Sverige, och det är ju inte bara ett parti som har gjort det här, utan det är ju naturligtvis många partier som har gjort det här på olika vis. Men det som jag ändå skulle vilja fråga Azad Rojan Gustafsson omkring, så är det bidragen till olika delar i folkbildningen. Vi har alltså en gemensam syn att folkbildning är viktig, men vi har också en gemensam bild över att det här ska vara demokratiskt på olika vis, att vi ska stödja demokratiska organisationer. Och vi moderater har ju lagt fram att vi vill ha en ordentlig revision utav det här med vart bidragen går. Och det skulle vara... Jag skulle ha tydliggörande från Socialdemokraterna här på vilket sätt man tänker sig det här att vi inte ger pengar
hur som helst så att säga, utan att vi verkligen har en ordentlig revision, och om det här vore någonting som även Socialdemokraterna kunde ställa sig bakom. Det vill säga att vi ser till att pengarna som vi ger ut från staten också ska gå till rätt saker. Tack. Tack för det, Asad Rojan Gustafsson, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack fru talman och tack Ann-Britt Åsebol för frågan. Och är det så att det på något sätt uppfattades som att jag menar på att det bara var mitt parti som har bidragit till demokratin, så vill jag förtydliga att det var inte så. Jag sa att det var en av flera folkrörelser som bidrog till den demokratiska utvecklingen i Sverige. Jag tycker att jag konstaterade i mitt anförande att inga offentliga medel ska gå till verksamheter som inte är förenliga med våra värderingar, med våra demokratiska värderingar. Och att demokrativillkoren och den utredning som tillsattes 2018 hade som syfte att just utreda hur kan vi garantera att offentliga medel används på rätt sätt och inte går till organisationer, föreningar, vilka det nu än är. Och då appliceras det ju även på studieförbunden och folkbildningen i stort. Inga medel ska användas på felaktigt sätt, och är inte den verksamhet som bedrivs förenligt med våra demokratiska värderingar och våra värderingar om mänskliga rättigheter, men då ska man inte heller få pengar för sin verksamhet. Och den utredningen har nu kommit och det har lämnats ett slutbetänkande, och vi kommer också att se en proposition under våren för att stärka demokrativillkoren, och det tror jag är väldigt viktigt och på sin plats. Tack så mycket för det, Ann-Britt Åsebol, Moderaternas slutreplik. Varsågod. Tack fru talman och tack Asad Rojan Gustafsson för det här klargörandet. Det låter ju skönt att vi ändå har en trygg bas att stå på tillsammans i demokratin för de här sakerna. Men fortfarande så hänger jag lite fast vid det här. Vi moderater hade ett förslag i utskottet här under året på att vi skulle tillsammans försöka att få ordning och reda på det här med vart bidragen går. Och där var vi ju ganska ensamma, det vill säga vi fick inte stöd från Socialdemokraterna på att vi skulle ha en ordentlig och schysst genomlysning över att bidragen verkligen går åt rätt håll. Och det är lite viktigt i det här att politiken tar ledning kring det här, så att man inte bara överlämnar åt någon annan att göra det här. Vi moderater har också haft förslag i utskottet på att vi ska ha en myndighet. Vi vill alltså dela på Folkbildningsrådets sätt att både vara en myndighet och samtidigt vara en ideell organisation. Och jag skulle kanske vilja höra lite grann om hur Socialdemokraterna ser på det här, förenligheten med att man både kan vara en myndighet och en ideell organisation. Tack. Tack för det, Asad Rojan Gustafsson, Socialdemokraternas slutreplik. Varsågod. Tack fru talman. Jag tycker också att ibland så glömmer vi bort att det faktum att vi vet att det har förekommit oegentligheter och när det har upptäckts, så har det ju faktiskt varit på grund av att de instanser som är ansvariga för det här faktiskt har gjort sitt arbete och upptäckt just de oegentligheterna och uppmärksammat oss på det. Så att ibland så känns det också som att vi någonstans har glömt bort det där med att systemet fungerar, annars skulle inte de här problemen upptäckas. Men med det sagt så betyder det inte att vi också behöver vidta ytterligare åtgärder för att se till att det inte händer igen och att inte medel används på fel sätt. Därav demokrativillkoren som kommer förtydliga för alla hur pengar fördelas, vilka kan få och på vilka grunder, och när kan det återkallas och när är det så att man helt enkelt inte betalar ut överhuvudtaget. Så att jag har ett stort tillit till att de system som vi har idag fungerar, men de behöver få förtydligade regelverk, de behöver förstå bättre hur de ska tolka när någonting inte står rätt till. Och därför så är jag väldigt förhoppningsfull och väldigt glad över att vi nu får demokrativillkoren på plats. Tack. Tack för det. Då var replikskiftet avslutat. Vi återgår till talarlistan. Nästa talare framförande är Vasiliki Isolaki, Vänsterpartiet. Varsågod.
Tack, fru talman. Vänsterpartiet har inga egna motioner i det här betänkandet, utan jag yrkar bifall till utskottets förslag till beslut. Jag tänkte använda min tid här idag till att tala om ett förslag från Moderaterna och Sverigedemokraterna. Det handlar om att ta bort bidragen till de etniska föreningarna. Och det här är ju ännu en fråga där Moderaterna följer Sverigedemokraterna i hälarna och hoppas på att få del av de röster från en grupp som är missnöjd med att Sverige är ett mångkulturellt samhälle. I sin motion så hävdar man att de etniska föreningarna är dåliga för integrationen. Vad har man egentligen för belägg för det? Tror man på allvar att det är deltagandet i en förening med människor med som delar samma språkliga och kulturella bakgrund som gör att människor har svårt att komma in i det svenska samhället? Det antagandet innebär ju i så fall att man inte köper att det går att ha en flerkulturell bakgrund och samtidigt vara en del av det svenska samhället. Till exempel som svensk-grek, svensk-chilenare eller svensk-somalier. För de som inte känner till de här föreningarna bildade på etnisk grund så ska jag ge en kort bakgrund. Det är runt 50 föreningar som varje år delar på knappt 19 miljoner. Och det här bidraget har legat stilla på den nivån sedan 2009 när den moderatledda regeringen antog förordningen för bidraget. Ungefär hälften av föreningarna baserade på grupper från europeiska länder, lite färre från Asien, några från Afrika och en utifrån bakgrund i Sydamerika. Myndigheten MUCF som fördelar bidraget konstaterar att många av de etniska organisationerna har en kombinerad roll där de fungerar som en röst för sina medlemmar, som en producent av service som medlemmarna efterfrågar och några bedriver påverkansarbete med idéer om hur samhället kan förändras och förbättras. Vissa organisationer har som huvudsyfte att främja integration och delaktighet medan andra har starkare fokus på kulturell och social verksamhet. Gemensamt är att de har minst 51% av medlemmarna med utländsk bakgrund. Och det här går att hitta på MUCFs hemsida. Målet för integrationspolitiken som Moderaterna ställt sig bakom är att alla ska ha lika rättigheter, skyldigheter och möjligheter. Hur rimmar det då med att man gärna ger bidrag till föreningar som håller på med jazzdans eller streetdance men inte vill ge det till föreningar som lär ut serbisk eller kurdisk folkdans? Hur kommer det sig att man gärna ger bidrag till föreningar som under pandemin jobbat med att bryta ensamheten men inte till exempel till Ukrainska alliansen som hjälpte människor som isolerades under pandemin med stödinsatser som att handla och så vidare? Varför är toppen att Röda Korset ordnar svensk undervisning men inte somaliska föreningar? MUCF som delar ut bidraget kontrollerar förstås verksamheten. Den ska bidra till delaktighet i samhället för föreningens medlemmar. Det vill säga vara ett stöd för integration. Det säger sig självt, tycker jag, att den som är helt ny i ett land och varken kan koderna, språket eller känner till vilka normer som gäller, då kan det vara till mycket stor hjälp att möta dem med kunskap om ens bakgrund och som på ens eget språk kan lotsa den nyanlända in i det svenska samhället. Vi ser till exempel hur Svenska kyrkan i utlandet fyller den funktionen för svenskar som bosätter sig i ett annat land. Oavsett om man tidigare var religiös går många dit för att få en väg in i det nya landet, knyta kontakter och känna gemenskap. Många av de här föreningarna erbjuder dessutom verksamhet som ett utåtriktat arbete i sitt närområde. Kulturaktiviteter, idrott och kurser till exempel. Jag menar alltså att det är kontraproduktivt att ta bort bidraget till de etniska organisationerna om man vill se ökad integration. Jobb, tillgång till språk, en god hälsa och ett bra boende är istället nycklarna som man borde fokusera på. Möten med svenskar i vardagen så att man kan lära sig av varandra. Vill man se till exempel att fler ska lära sig svenska bra, då kan man se till att vi har en bra SFI-undervisning. Till exempel kan man politiskt här i riksdagen jobba för en särskild lärarutbildning med inriktning på vuxenutbildning. Man kan få bort vinstintresset inom SFI som gör att företag ljuger om att man har utbildad personal för att få kontrakt med kommunerna. Men hellre anställer obehöriga som har lägre löner. Man kan se till att alla barn har rätt till fler timmar på förskola och fritids. Ge modersmålslärarna bättre utbildning och skapa goda möjligheter för modersmålsundervisning. För den som kan sitt modersmål lär sig bättre sitt nya språk. Vi tycker man ska göra upp med marknadsskolan som lett till ökad segregation i decennier och förbjuda de religiösa friskolorna.
Vill man göra något åt bostadssegregationen så kan Moderaterna till exempel uppmana sina partikamrater som styr i flera kommuner runt Stockholm att bygga fler billiga hyresrätter så att människor kan välja på fler ställen att bosätta sig på. Vill man att fler människor ska komma i arbete finns det bra förslag från Vänsterpartiet på förbättrat asylmottagande, ett valideringsår och en etableringsprocess som tar tillvara varje människas tidigare erfarenheter. Man kan gärna också titta närmare på den diskriminering som förekommer på svensk arbetsmarknad. Kanske kan man till och med besöka någon av de etniska föreningarna och fråga deras medlemmar om deras upplevelser när de har sökt jobb. Många har förstås haft jobb i flera decennier. När sådana som min pappa kom i slutet av 70-talet krävdes det 0 timmar SFI. Man klev rakt in på fabriksgolvet. Och många i de här föreningarna har kommit hit som arbetskraftsinvandrare. Men ni kommer också möta högutbildade människor som har sökt både 50 och 100 jobb utan att ens få komma på intervju. Ni kommer att möta människor som mött rasism och diskriminering och som omsorg av sina barn vill att ge dem mer svenskklingande namn för att öka deras chanser. Men tyvärr, Moderaterna har i det här fallet inte baserat sitt förslag på forskning om integration, på MUCFs utvärderingar eller ens egna erfarenheter av föreningarnas verksamhet, utan på vad man tror går hem i opinionen. Man vill ha ett till förslag i sin lista på hårdare tag mot invandrare. Fru talman, vän av ordningen undrar kanske varför jag bara är kritisk till Moderaterna. Ska inte Sverigedemokraterna också få sig en släng av sleven? Ja, SD de har ju faktiskt under lång tid deklarerat att man är mot integration. Det vill säga att människor med olika bakgrund hittar sätt att leva tillsammans med sina respektive kulturer. De vill ju hellre ha assimilation och tycker att integrationspolitiken är helt fel. Alla ska anamma SDs definition av svenskhet och lära sig den i Svensk Center. Så de är åtminstone ärliga med att de inte tycker att vi ska ha ett mångkulturellt samhälle och lägger därför den här typen av förslag. Moderaterna är ju än så länge inte där i sin ideologiska förskjutning. Fru talman, Vänsterpartiet strävar mot ett samhälle där ditt kön, var du är född och dina föräldrars klassbakgrund inte styr dina möjligheter i livet. Att som partierna i det högernationalistiska blocket peka finger mot människor som bor i vissa områden förstärker ett vi- och domtänkande. Man vill allt mer dela in människor utifrån deras etniska bakgrund och ser inte klassskillnader som grunden för våra olika levnadsvillkor. Då blir deras förslag inriktade på människors kultur istället för på socioekonomiska förhållanden. Det här är ytterligare ett förslag i den kategorin. Och man har under lång tid misstänkliggjort människor med annan bakgrund, pekat på invandrare som ett problem och bidragit till den allt mer öppna rasismen och diskrimineringen. Där har vi ett av de allvarligaste hoten mot integrationen. Tack. Tack så mycket för det. På Vasilije Kesulakis anförande har Ann-Britt Åseborn, Moderaterna, och Jonas Andersson i Linghem, Sverigedemokraterna, begärt replik. Och det går först till Ann-Britt Åseborn, Moderaterna. Varsågod. Tack så mycket, fru talman. Jag må lov att säga att Vänsterpartiet tar ifrån rötterna någonstans. Jag undrar vad det var i det här som gjorde att vi fick den här väldigt konstiga vinklingen på debatten. Det är ju så att vi, fru talman, vi diskuterar civilsamhället och Vänsterpartiet hade i det här betänkandet inga som helst motionsyrkanden. Och ändå så kommer både högt och lågt in i den här debatten. Jag bara undrar, jag är lite frågande till hur det här gick till egentligen. Och prata historia med mig är, det är också väldigt bra att göra. Jag fyller 75 år nästa vecka. Det gör att jag har haft möjligheten att se under många perioder folk som har kommit till Sverige på olika vis. Jag växte upp i 50-talet när finländarna kom. De kom också rakt ut i arbete. Jag växte upp under 70-talet när jugoslaverna kom och fick arbete och gick över den här SFIn. Så jag tror att det är bra att vi ser till att arbetsmarknaden fungerar. Det vill säga att det är det allra bästa sättet att komma in i samhället. Det är där som vi lär oss saker. Det är där vi får de här kontakterna. Jag tycker också att det här när man säger att man har inte, Moderaterna är inte ute i verkligheten. Det är också
väldigt konstig bubbla att leva i som vänsterpartist. Utan det är faktiskt så att det är där vi lär oss. Jag menar, jag bor i en del av Sverige där jag varje dag är ute i verkligheten. Jag besöker etniska föreningar och jag har hört precis det här som de säger. Att de vill vara svenskar. De här etniska föreningarna är ju föreningar i många fall som förstärker det egna så till en grad att man inte kan eller orkar eller tar sig ur sin bubbla för att bli integrerad. Och det kunde vara lite intressant att veta vad Vasiliki Tsouplaki grundar sin på att Moderaterna inte är i verkligheten. Tack. Vasiliki Tsouplaki, Vänsterpartiet, varsågod. Tack fru talman och tack Ann-Britt Åsebol för din fråga så vi får chansen att prata lite mer om det här. Jag har ju tittat på den här motionen där det här yrkandet ingår och det är ju den beskrivning som jag ser när jag läser den här motionen som är en partimotion som Ann-Britt Åsebols partiledare har skrivit under. Så hela motionen bygger på ökade krav, försämrade rättigheter och villkor att medborgarskap. Och det är det jag vänder mig emot. Istället för att se till att till exempel då SFI fungerar bättre och ställa krav på utbildarna så läggs kraven till exempel då på de studerande. Och istället för att få människor att känna sig som en del av samhället så pekar man ut nyanlända som en annan kategori invånare. Och det är det här skiftet, det är liksom människosyn som gör att jag reagerar väldigt starkt. Och det är för att jag har ju också hållit på med politik i många år och haft många givande diskussioner med moderater genom åren. Och jag är ju besviken på den här utvecklingen. Det är därför jag tar ifrån tårna som Ann-Britt Åsebol säger att vi måste uppmärksamma på att det är någonting som händer här. Och hur vi uttrycker oss i den politiska debatten påverkar ju också vad som händer utanför det här huset. Och den respekt som människor möter i sin vardag, i sina bostadsområden. Och vad man läser om i tidningen, hur man uppfattas. Och är det så att människor känner att man tvingas välja mellan sina olika kulturer. Att man inte blir uppmuntrad att ingå i en gemenskap utan utpekad som en person med en problematisk identitet. Då tror jag att man låser sig och stänger sig för det nya. Om det uppfattas som ett hot mot det som man också bär med sig. Och många som har kommit hit till Sverige som politiska flyktingar eller från länder i krig, de har ju kämpat för att få just tala sitt minoritetsspråk och bevara sin kultur. Och då tycker jag att det är helt fel väg att gå att inte vi också ska uppmuntra det. De ställningstagandena, de rättigheterna när man kommer hit till Sverige. Tack. Tack så mycket. Ann-Britt Åsebol, Moderaternas slutreplik. Varsågod. Tack så mycket fru talman och jag tror att det här kan vara en generationsfråga helt enkelt. Det vill säga hur vi ser på saker och hur vi kan sätta in saker i ett längre sammanhang. Jag tror ibland att man har en viss erfarenhet när man har varit med längre och sett det konkret hur saker och ting har fungerat. Inte för den saken skulle att vi inte har väldigt mycket utbyte av varandra trots att vi är olika generationer. För det välkomnar jag faktiskt att vi har. Men vi måste också kanske se och förstå hur det har sett ut i ett längre perspektiv. Anledningen till att jag tog replik mot Vasiliki Tsouplaki är ju det att det var så väldigt mycket olika saker i det som kom upp i Vasiliki Tsouplakis anförande som gjorde att det här kändes bara liksom så att det inte hörde ihop med de här sakerna. Och jag förstår ju nu att ledamoten då har läst vår motion som gör att det är det som var frågan i det här. Och vi kan väl säga så här, det här är ingenting som vi moderater inte har haft sedan tidigare. Det här att vi vill värna den enskilda personen. Vi vill värna alla. Vi vill att de som kommer hit verkligen ska kunna komma in i en integration och en gemenskap. Och det är väldigt viktigt. Och det tror vi bäst att man gör genom att man lär sig svenska, man kommer in i den svenska arbetsmarknaden och att man kan ta ansvar för sitt liv. För det är också en del av den politik som vi vill ha. Det vill säga att det inte är någon annan hela tiden som ska ordna allting utan man har ett eget ansvar. Och det här tycks ju då inte finnas med i Vasiliki Tsouplakis liksom, anförande. Så det här tycker jag att här behöver vi hitta en mera framgångsrik politik
för att det här ska kunna fungera. Och det är den politiken som Moderaterna har lagt. Tack för det. Vasiliki Souvlaki, Vänsterpartiet, slutreplik. Varsågod. Ja, tack fru talman. Jag tror absolut inte att det här handlar om en generationsfråga, utan det handlar om hur väl man är insatt i de här organisationerna. Och det var därför jag tyckte att man skulle gå ut i större utsträckning och prata om organisationerna, lära känna dem och se vilken verksamhet det är. För om det är någonting man gör så är ju att man har tagit tag i massa olika saker, bekymmer man ser runt omkring, så man stöttar varandra i en integrationsprocess, i att bli delaktiga i samhället och utifrån att man har gemensamma intressen av att man har delar en viss bakgrund. Precis som vi ger pengar till separatistiska kvinnoorganisationer inom kvinnojourerna, så är det här också en organisering utifrån gemensamma intressen. Och det handlar i stor del om integration. Det är därför jag säger att ni kan inte peka ut de etniska organisationerna som boven i det här dramat. Utan det är ju en långsiktig politisk fråga hur vi ska ha det med integrationen och varför människor lever segregerade i Sverige. Och där kan man inte peka ut de här organisationerna som liksom de som den felaktiga länken, utan ta ett politiskt ansvar. Och som jag nämnde i mitt anförande så är det ju Reinfeldt-regeringens regelverk och de integrationspolitiska målen som Moderaterna har stått för väldigt länge, som är grunden för bidraget och som är grunden för integrationsarbetet. Och här menar jag att det verkar inte riktigt som att man längre ställer upp på de premisserna man själva har varit med och beslutat om, utan det är en förskjutning i Moderaternas politik, om det handlar om en ideologisk förändring i grunden eller om det handlar om att man vill nå en viss väljargrupp. Det låter jag vara osagt, men jag är djupt besviken på den här utvecklingen i samhället och jag tycker vi behöver prata om invandrare och deras organisationer på ett helt annat sätt. Tack. Tack för det. Då var replikskiftet avslutat. Nästa replik går till Jonas Andersson i Lynghem, Sverigedemokraterna. Varsågod. Fru talman, Vänsterpartiet som inte ens vill bidra med vapen så att ukrainare kan försvara sig från det pågående kriget. De kanske inte ska ha så högt tonläge när det gäller att prata om stöd till ukrainska föreningar, tycker jag. Och nu är det ju så här att MUCFs egna uppföljningar av statsbidraget till etniska organisationer visar ju faktiskt inte på några tydliga och konkreta positiva effekter, annat än att föreningarna själva som får bidraget verkar tycka att det är positivt. Och om vi vänder på frågan istället då, eftersom att Vänsterpartiet uppenbarligen förespråkar att vi ska ha det här bidraget, kan Vänsterpartiet peka på något konkret som det här bidraget har gett? Hur många jobb har det gett till exempel? Det skulle vara intressant att höra om det, så svara gärna på det. Tack. Tack så mycket. Vasiliki Souvlaki, Vänsterpartiet. Varsågod. Ja, tack fru talman. Jag måste ju säga till Jonas Andersson att det är väl inte det som är deras uppgift. Vi pratar här om civilsamhället, att man ska kunna organisera sig på utifrån det fria och frivilliga, utifrån gemensamma intressen. Varför ska inte det gälla för de här grupperna? Varför behöver de ha ett specifikt uppdrag i att skapa jobb? Det är väl jättebra att man kan samlas kring språkundervisning, kring att bevara sitt kulturarv. Det brukar Sverigedemokraterna förespråka, att det är viktigt för människor med kulturell identitet och sitt kulturarv. Men det verkar inte gälla för de här grupperna att man kan organiseras utifrån de premisserna. Sen vet jag att historiskt de här medlen har kommit via just Arbetsmarknadsdepartementet, och det är en olycklig koppling, för det är inte det här handlar om. Så det finns säkert sätt som att man behöver fundera på vad ska uppgifterna, vad ska det vara för förordning kring de här föreningarna. Det skulle vi kunna diskutera, men det som Sverigedemokraterna och Moderaterna idag säger, det är bara att vi ska ta bort det. Inte att det ska förbättras eller förändras eller att man ska kunna få det på andra premisser, utan man säger att den här typen av organisationer är inte bra för integrationen och därför ska de inte ha något bidrag. Vilka andra organisationer ställer man de kraven på? Det pratades tidigare här om en mängd olika friluftsorganisationer. Varför skapar inte de jobb för invandrare? Varför bidrar inte syföreningarna till integrationen? Varför ställer man den här typen av krav? Det som står i förordningen är att man ska bidra till medlemmarnas delaktighet i samhället. Och det tycker jag när jag ser på den verksamheten. Det här är ju väldigt många organisationer, många medlemmar. Jag kan inte redovisa vad varje organisation gör. Men på det hela stora taget så bidrar man till medlemmarnas delaktighet i samhället. Tack.
Tack för det, Jonas Andersson i Lynghem, Sverigedemokraternas slutreplik. Varsågod. Ja, fru talman. Det var ju ungefär som jag misstänkte. Det fanns inte så mycket konkret att peka på, utan det var ganska mycket flum. Men om vi tänker så här då. Alltså det är sedan 2008 har ju MUCF haft uppdraget om att fördela det här statsbidraget. Och hur tycker Vänsterpartiet att det har gått om utvecklingen av parallellsamhällen, segregation och så vidare sedan bidraget infördes? Det verkar ju onekligen som så att Vänsterpartiet inte förstår riktigt allvarligt i det här. Istället för att haka upp sig på de parallellsamhällen vi har och hur vi ska komma till rätta med det här, då hakar man alltså upp sig på att Sverigedemokraterna och Moderaterna vill avveckla ett bidrag som inte kan visa på några som helst konkreta positiva effekter, till exempel när det kommer till arbete som har skapats och liknande. Och dessutom, som jag var inne på i mitt anförande tidigare, så är det ju så här att återkommande har det varit ett problem att det här bidraget har också gått då till olika typer av extremism. Till exempel till Azerbaijanska riksförbundet som jag nämnde innan då. Som har fått bidraget indraget på grund av samröre med de grå vargarna i Turkiet. Så det har också funnits en sån problematik om man ser på vad bidraget har gått till. Och vad vill Vänsterpartiet göra för att åtgärda det där problemet? När vi pratar om demokrativillkor, då är ju Vänsterpartiet ofta väldigt tysta. Man har ju egentligen inga konkreta förslag som man kan komma fram med för att se till att bidrag inte går till den här typen av organisationer. Tack. Tack. Vasiliki Isolak i Vänsterpartiets slutreplik. Varsågod. Ja, tack fru talman. Jag tycker att det är jättebra att man har uppdagats om det är föreningar som inte följer regelverket och att man då också kan dra tillbaka det här bidraget i det exemplet som Jonas Andersson lyfter. Det är ju precis som det redogjordes för tidigare replikskiftet. Det är ju ett bevis på att systemet fungerar när man upptäcker felaktigheter och kan ta tillbaka pengarna. Jag vill påminna ledamoten om att jag i mitt anförande hade en lång lista på andra förslag som skulle kunna verka i positiv riktning just för integration. Men det jag också påpekade, det var ju att man måste också ha en vilja till integration i sin politik och inte bara vilja peka ut grupper som problematiska, för då hamnar man fel. Ser man inte att det finns socioekonomiska förhållanden som påverkar människors livssituation så kommer man självklart inte att lägga den typen av politiska förslag. Och det är väl där den grundläggande analysen av varför ser det ut som samhället gör idag. Där delar inte Vänsterpartiet och Sverigedemokraterna en endaste rad i sin programförklaring, tror jag. Vi ser på samhället annorlunda, vad problemen beror på. Vi kommer fram till olika förslag utifrån det, helt enkelt. Jag tror inte att vi kommer så mycket längre i det här replikskiftet. Tack, fru talman. Tack så mycket. Då var även det replikskiftet avslutat. Vi återgår till talarlistan. Nästa talare för anförande är John E. Weinerhall, Moderaterna. Varsågod. Fru talman, för såväl samhälle som den enskilde individen är ett starkt civilsamhälle av stor vikt. Civilsamhället är i mångt och mycket det sammanhållande kittet i vårt samhälle och som för människor samman och som i många avseenden bär upp vårt land. Civilsamhället är den grund av frivilliga sammanslutningar som vårt samhälle vilar på och som inte täcks av det offentliga. För oss moderater är samhället alltid större än staten och därav ett starkt civilsamhälle också av yttersta vikt. Det civila samhället, det finns i alla hörn av vårt avlånga land, men det kanske både viktigast och mest närvarande på landsbygden där det offentliga sällan är lika närvarande. Idrottsföreningar ger barn och unga en meningsfull fritid, gör ett viktigt arbete för att invandrare ska bli en del av det svenska samhället och en arena för samvaro för väldigt många människor i vårt land. Det finns också otaliga andra typer av föreningar och organisationer som gör stora och viktiga insatser i det civila samhället. Det är allt ifrån välgörenhetsorganisationer som på olika sätt hjälper behövande. Och det märks inte minst nu i alla ideella krafter som samlas för att på olika vis och sätt hjälpa våra ukrainska bröder och systrar i krigets Ukraina. Det svenska civilsamhället är sannoliken en rik flora av ideella och viktiga krafter. Fru talman! En annan stor och viktig del av vårt civila samhälle är trossamfunden.
Kyrkan har ju ända sedan kristnandet av Sverige varit en väldigt viktig, om kanske inte den viktigaste institutionen i vårt samhälle, som till otaliga generationer bidragit till läskunnighet, utbildning, givit sjukvård, social omsorg och inte minst en andlig hemvist. Och även om Svenska kyrkans roll idag inte är densamma som då, så har religionen, alla våra trosamfund, en väldigt viktig roll även i vår samtid. Över 8 miljoner människor är medlemmar i trosamfund och det är fler gudstjänstbesökare än besökare på såväl fotbollsmatcher som biosalonger. Och ibland känns det dock som att trosamfunden och deras betydelse för de flesta i vårt land glöms lite bort. Religionsfriheten, den är helt central i ett demokratiskt land och var och en har rätt att få tro vad man vill, att utöva sin religion, och alla de trosamfund som finns och verkar i Sverige utgör alla var för sig och tillsammans en viktig gemenskap för väldigt många människor och därav också för samhället i stort. På 1600-talet fick Sverige sina första judiska församlingar. I mitten av 1800-talet, då fler samfund än Svenska kyrkan fick lov att verka, växte frikyrkorna kraftigt. Och sedan dess har Sverige fått ett stort antal verksamma trosamfund inom olika religioner. De senaste decennierna har antalet religioner och samfund vuxit i snabb takt. Den gamla statskyrkan, frikyrkorna, invandrarsamfunden, judiska församlingar, moskéer och tempel utgör tillsammans det mångreligiösa landskap som många av oss var och en och tillsammans med andra har som andlig hemvist. Men trosamfunden är också mer än bara en andlig hemvist. Det är där många av oss döps, det är där som vi gifter oss och slutligen också begravs och får vår sista vila. Och även om man inte är troende själv så är det en plats där vi möts för att fira livet, mötas i kärlek men också i sorg. För många människor är de just mötesplatser, ett socialt sammanhang och ett skyddsnät. Men det är också vård av kulturarv, det är konserter och språkcaféer för invandrare. Vi har helt enkelt mycket att tacka våra trosamfund och alla dess församlingar för. Fru talman, när regeringen nu aviserat en proposition med skärpta och harmoniserade demokrativillkor för hela det civila samhället stärker det vår uppfattning att bidragsutbetalningarna borde samlas under ett och samma paraply. Istället för det härke av myndigheter som vi idag har som utövar tillsyn och har ansvar för bidragsgivning så borde detta samlas under en och samma civilsamhällesmyndighet. Vidare beklagar vi moderater att propositioner om nya och skärpta harmoniserade demokrativillkor har försenats med flera år, då sådan skyndsamt borde ha lagts fram på riksdagens bord. Såväl ungdomsorganisationer, trosamfund och folkbildningen har under åren haft problem med våldsbejakande extremism och andra idéströmningar som syftar till att omdana vårt demokratiska samhälle. Det finns också, som tidigare nämnts här i debatten, exempel på etniska föreningar som snarare bidrar till enklavisering i samhället och segregation än integration. Och till skillnad från Vänsterpartiet så tycker inte vi moderater att skattebetalarna ska vara med och finansiera sån verksamhet. Fru talman, ytterligare ett bekymmer som förekommer hos flera av de statsstödsberättigade trosamfunden är den utländska finansieringen. Det kan vara såväl stater som andra aktörer som finansierar byggnationer eller på annat sätt finansierar verksamhet. Och inte sällan kommer det med motkrav där den mottagande församlingen eller trosamfundet står i tacksamhetsskuld till den betalande aktören. Exempelvis kan detta visa sig i att den givande aktören har inflytande över tillsättning av religiösa ledare eller inbjudningar och föreläsare. Och därför borde också tillsynsmyndigheten tillsätta en revisor i den organisation som tar emot utländsk finansiering för att tillse att organisationen uppfyller de krav som staten ställer i demokrativillkoren och övriga villkor för bidragsutbetalningar samt skatteuppbörd. Samma krav borde också ställas för de trosamfund som har brustit i uppfyllandet av demokrativillkoren så att staten kan följa upp den framtida efterlevnaden på ett överblickbart sätt. I övrigt vill jag instämma i min kollega Ann-Britt Åsebols anförande och hennes yrkande. Tack för det. Tack så mycket för det. Då går ordet slutligen till Margareta Cederfelt, Moderaterna, för ett anförande på max 4 minuter. Varsågod. Tack, fru talman. Nu uppehåller jag er ledamöter i utskottet, men det bjuder jag på. Att jag går in i den här debatten just nu, det är för att civilsamhället,
Det är viktigt, precis som mina moderata kollegor har sagt. I ett fritt, demokratiskt samhälle, där har civilsamhället en funktion. Men då måste det också finnas en tillit, självfallet, tillsyn, transparens, öppenhet. Jag vill säga en sak här som handlar om att i många länder så finns inget civilsamhälle. Det som skulle vara civilsamhället, det är styrt av staten. Det är staten som står för allting. Då är det inget civilsamhälle, men de kallar sig för civilsamhälle. Och där visar det vikten av ett fritt, öppet, demokratiskt samhälle. Men jag vill också säga att det finns ju fristående civilsamhällsorganisationer som stängs i en diktatur. Memorial, ett exempel. Det är svårt att låta bli att tala om Ryssland idag. Det är svårt att låta bli att tala om ett land som gör en militär invasion av värsta slag i ett av våra grannländer. Jag träffade för en timme sedan en organisation som heter Nordic Ukraine Forum. Består av unga studenter från Ukraina som befinner sig inte bara i Sverige utan i våra grannländer. De deltar i denna helt frivilligt. Från att ha varit en intellektuell grupp så är de nu en organisation som är praktisk, som arbetar för att stödja ukrainska flyktingar, för att arbeta på olika led för att få in mer stöd till Ukraina. Det här visar ju hur viktigt det är med ett civilsamhälle. Och detta är någonting som jag är helt övertygad om att majoriteten av partierna i Sveriges riksdag står bakom. Och jag vill inte börja diskutera här vem som står bakom och inte bakom. Däremot så står jag helt och hållet fast bakom att det behövs självfallet en tillsyn och underlag. För det handlar ju om en tilltro både bland medlemmarna men också en tilltro från organisation. För hur ska annars till exempel en frivillig organisation som Nordic Ukraine Forum kunna verka och samarbeta med myndigheter om det inte finns en tilltro till verksamheten? Om inte medborgare tror på denna. Vad de också lyfte fram, jag vill nämna detta, det var att de tänkte jobba för att samla in information till ICC, Internationella brottmålsdomstolen. För de ser detta som en viktig fråga och skynda på, bidra till att skynda på processen för att hantering i ICC, det kan ta många år. Jag var jätteglad då att kunna tipsa dem om någon annan NGO som arbetar precis med de här frågorna och som har revisor, som har transparens. Och det är ju detta vi måste arbeta för. Precis det som mina moderata kollegor säger. Tack! Tack så mycket för det. Och då finns det inga fler anmälda talare. Debatten med anledning av kulturutskottets betänkande 2, det civila samhället, därmed avslutats.